Här, i ett främmande land långt från hemmet i England, vilar den brittiske flygaren och navigatören Colin Frederick Chambers, som omkom bara 25 år gammal 1943 när hans flygplan sköts ner över Danmark. Chambers var gift och hade en son som då var 4 år gammal. Det stora fyrmotoriga flygplan han tjänstgjorde ombord på var av modell Halifax, tillhörande Royal Air Force 138:e skvadron. Flygplanet var på återväg hem till basen i Thamesford i England efter att på uppdrag av Special Operation Executive, SOE, släppt vapen och förnödenheter till agenter i Polen. Kvällen innan hade samma besättning också på uppdrag av SOE släppt förnödenheter över det ockuperade Frankrike. Uppdragen som skvadronen regelbundet utförde var så sekretessbelagda att det ännu idag är omöjligt att finna detaljer kring operationerna i Royal Air Force arkiv. De skvadroner som hade Thamesford som bas har genom åren fått många smeknamn och bland annat kallats Moonlight Squadrons, The Cloak and Dagger Squadrons och The Thamesford Taxis. Det brittiska planet sköts ner 9:15 på kvällen den 14 mars av en Messerschmitt Bf 110 som fördes av det tyska flygaresset Martin Dreves som var stationerad på Kastrup. Samtliga 7 ombord omkom när planet brinnande störtade i havet precis vid Stevens Klint vid Själlandskusten söder om Köpenhamn. 5 av besättningsmedlemmarna vilar på kyrkogården i Bispebjerg i Danmark. En 6:e medlem är noterad som saknad och har ingen känd grav. 2010 avtäcktes en minnessten över besättningsmedlemmarna vid Höjerups nya kyrka, nära platsen där planet störtade. Kroppen efter sergeant Chambers flöt i land vid Villa Haga i Bjärred kvällen den 4 maj, 7 veckor efter nedskjutningen. Han var då intrasslad i fallskärmslinorna, men själva fallskärmen var borta. Under natten vaktades kroppen av lokal militär innan den undersöktes på morgonen och fraktades till Fjällige kyrka. Chambers begravdes sedan den 26 maj 1943 med fulla militära hedersbetygelser. Gravstenen restes senare av Commonwealth War Graves Commission. Colin Frederick Chambers släktingar har flera gånger besökt graven här i Fjällige. Och i kyrkan finns en tavla som skänktes till kyrkan 1963 då en präst från Fjällige besökte flygarens mor i England. Ett mysterium som nu fått sin upplösning är vem som under många år satt färska blommor på graven. Det var ett par från Ängelholm som hade fått höra talas om graven och som vid ett besök konstaterat att gravstenen var vacker men att där inte fanns några blommor. 1995 började paret regelbundet 4 gånger om året sätta en snittblomma på graven eftersom de ansåg att vi har en skuld att betala till engelsmännen som räddade den västeuropeiska demokratin undan nazismen. Numera vårdas graven med hjälp av Bjärreds församling.